today. Max. Okay. Go Ah, with the Ja. Det är ingen annan. Surface. Men vi hittade kol. Yay. Dig straight down. Tråkigt. Ingen inne. Jo, men de köper en där varför. Du? Kan du prata? Ja. Ja. Robert ringde mig. Och först och främst så ska jag hälsa så mycket till dig från alla fröknarna. Och Robert sa så här, han tyckte det var jättebra att jag hade skickat det där mejlet. Och så sa han att ett par saker. Dels redan innan jag hade skickat mig det så har lärarna pratat om tillsammans att man inte ska hålla på att välja själva vilka man sitter och jobbar med. Utan att de hade tänkt att man skulle ha att de parar ihop det med lite olika folk som man ska ha som jobbkompis. För att det har blivit alldeles för mycket att folk ska sitta och jobba med kompisar och sånt där. Det är det ena. Och nu har man bestämt sig att man genomför det direkt. Så det har de redan. Så de hade suttit och pratat tillsammans. Och du kommer få jobba med en som heter Makram. Ja, Makram. För han sa det att de trodde att det skulle kunna vara en bra jobbkille för dig. Tror du att det blir bra? Ja. Och så sa han att ni kommer även ha placeringar i grupperna så att, så att det blir naturligt att man sätter sig bredvid dem. Man ska, sen så kommer man inte jobba lika mycket överhuvudtaget i par och så, utan man ska bli lite för mycket utav den bara. Och sen så sa han vad gällde Emil, så var det så att redan när man började i höstas så hade Emil velat byta grupp. För att han hade inte hamnat riktigt med någon av dem som han hade önskat. Och då var det den här Albin han hade vet. Och då är det så att hans föräldrar har varit väldigt drivande i att han ska byta grupp. Och nu de har liksom sagt att det har funkat bra med Emil. Och Emil har faktiskt trivs att jobba med dig också. Men det har varit sånt tryck från hans föräldrar. Så att till slut så kände de att men då så måste de... Var de tvungna att göra ett byte. Fast de har egentligen inte riktigt lust. Och det är inte så att inte Emil har gillat att jobba med dig. Utan han har liksom pratat om att han ville gå i samma grupp som Albin i någonstans. Och nu har fått men det kommer inte vara så att han kommer att sitta och jobba med Albin. För det kommer vara i alla de här grupperna. Nu kommer man att byta att man kommer att ha en jobbkompis som fröknarna har bestämt. Inte som man själv som barn bestämmer. Så att de hoppades att du skulle tycka det var bra. Och att du var välkommen tillbaka imorgon. Och de förstod att du hade blivit ledsen och tyckte det var tråkigt. Men du ser vad bra det är att faktiskt prata med dem. Så att de hoppades att det ska gå bra då. Tror du? Hörru du, har du gjort mattetalen? Nej. Jag vill inte. Nej, du. Nu har det spelats mycket idag. Nej. Det är två tal som vi ska göra. Jämför de två talen med hur mycket vi har spelat. Det tar inte lång stund.
Det gör de direkt och sen så kan du gå och sätta dig och spela sen. Det tar 10 timmar. 10 timmar? Ja, har du någonsin jobbat med ett mattetal i 10 timmar? Hör du? Ja. Mm. Kom, så gör vi det, så kan du gå tillbaka. Det är ändå ingen som spelar just nu med dig. Så, jag hittade mina första diamanter. Jag kom härifrån. Jag har Magnus och min grupp då. Tack vare lavan. Här har massa gånger kommer här. Och där är uppåt då. Så Magnus tog 10 minuter. Ta diamanter! Jag tror inte det var sånt. Stäng ner! 2! Tack, Lovan. Okej. So guld. Blir dag eller natt? Börjar det bli? No one knows.
Okej, det är en natt, tror jag. Har jag rätt eller fel? Det börjar bli natt. Så det passar bra. Bra, bra, bra. Det ligger med i sängen. Hoppå. Grillning. Jag lägger massa kassor som trär. Där. Där. Och jag kommer att avsluta den här episoden i mitt kök. Så hej då. Vi ses senare. Hejdå. Bye bye. Coming. Ta mig. Kom. Utta man tydligen. Guld. Ta mig om där. Så nu ska vi mina för röd sten. Ja, röd sten. Vänta, vad tar jag? Nej, det är en grej. Vänta. Yes. Tack. Så nice. Vi rekordar. Jag har inte gått förbi den. Så, de två. Sitter vi där, kol. Hittar lite guld. Ska ta det. Tar direkt röd sten. Och mer. Röd sten. Så den har puckat. Säg röd sten då. It's my pickaxe. Jag undrar vad jag på engelska, så jag får typ hata mig på svenska. Någonting är bara så konstigt. Här är vad jag sa på engelska. Så jag började spela med det.
Så det kommer bli ganska lång episod. Nej, men gillar ni långa episod? Nej, fan. Jag sa att jag inte kan åka i trädet. Oj, då. Gynna här. Låt mig bara få vara i alla här. Kom igen. Här är min syster. Det skulle jag inte, för där var jag. Nu har jag fått... Åh, oh, det är mycket. Åh, oh, fan. Fuck. Vi tar... Ja, där kom engelska. Jag såg. Och såklart finns det en enderman där uppe som jag är rädd för. Snälla, döda inte mig. Döda inte mig. Nej, jag tog skilj. Döda hästen, du tog döda din mamma. Du gjort någonting med din mamma. Inte ens med enderdörren som är din mamma. Det finns mer här. Mer creepers. Det är den. Too bad. That dead end. Men vad fan var den där ironen då? Det var iron. Nej men, åh, fan. Jag behöver inte göra sådär. Men det är jag som gör. That shit. Så. Ja. Skit. Jag har gjort skit. Jag har inte gjort skit. Vad ni vet. Inte ens fisk. Jag drabbas av detta varje dag. I skolan drabbas man av dödsräkningar. Men nu! Äntligen! Har du en... Kom i bättre dödsryckningar! Och vi hittar ingen här. Ja. Inga död. Så, ja. Den gick ju in här. Jag har glömt bort det. Jag använder X-ray så ni kan se. Bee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 e
tre. Oj, det var bara en gud. Var kommer alla de där jävla ljuden från? Berätta. Tell me now. Som tur jag hittade nu. Okej. Åh! X-ray! Jag vet inte. Okej, jag använder inte X-ray. Åh, min pickaxe kommer gå sönder. Och jag får... Jag får gå upp och göra en ny. Nej, det tycker jag inte, för jag har redan en kroppen till dem. Jag tycker jag har sticks. Vad ska man nu då? Okej, nu ska jag ta kol. Ska jag... Ge mig alla skål. Varför trycker jag på tab hela tiden? Lalalala, jag ska upp. Jag kan ta fan det. We are jumping in the woods, la la, la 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 la. Do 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 do. It's the Christmas house. Oh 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 oh. Oh, oh. Zombies. Jag smakar. Och så kommer hon här igen. Han låter knappen inte. Ja, liksom. Så kommer en till zombie. Så vi dör. Dör. Vi dör till. Wow. Get up. Shut up, little creeper. You're creeping me out. As well. Creeper. You freaking creeper.
You creeped me. Creeper. Come back. Or what? So... Yes, I can go to bed. Men, ska jag fan ta ner, ska jag? Så där, ska jag bara kolla en sop. Se. Så. Okej, så. Se. Okej, den gick. Yes! Jag fick XP. Du, 2 varför? Skriva ut en av isar för att jag behöver mat. Det finns inga kossor som är helt onormal. Det finns någon. Kossor hittar man alltid i vintern. Men nej. Jag ska aldrig hitta kossor. Wee! Aj! Spring! Hoppa! Och där var en gris. Och inte där. Kol, is. Squid, stupid. Ooh. Okay. Farm av grisar. Åh, helvete! Det är min första kossa. Bara inte så bra. Kan man inte göra. Nej, aha. Läggs back. Nej, miss bara. Miss. Nej. Och där. Sluta. Gå. Nej! Han har kissat. Mitt ordet. Jag kan inte hit på dig. Det var inte så smart. Jo, det var det visst. Det finns massor av grisar. Gris. Det finns massor av grisar. Jag tvungen. Så. Där är den. Jag har mat för dagar. Oj. Åh, det tittar på en himmel så snabbt. Klart att jag ska få det. Men jag tar tillbaka den. Hehehehe. Ah! Det var tippet. Nej, du får stå där och trycka. Han är en tryckare. Han brukar dyka. Han dyker i snillet. Blinkande kött. Där. Blinkande köttet.
Jag är en köttätande kossa. Nej, jag fick överlä dig. Vänta lite. Jo, sprang just förbi en gröta. Hojsan. Inte. Okej, jag kommer typ avsluta den här episoden här. Tack för att ni typ kollade på 3 episoder. Det här är verkligen 3 episoder långt. Så tack så mycket för att ni kollade. Och ja. Vi ses nästa gång. Jag avslutar alldeles strax. Eller strax, ja. Ja, hittar vi vårt första jävla. Bom, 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 bom. Har aldrig använt X-ray. Okej, jag har använt X-ray när jag var liten. Om man räknar en liten typ. Typ 2 år sedan. Sådär. Kunde jag inte göra några sticks för det här. Ja, tack så mycket. Kolla det. Och ja, det här var den här episoden. Ja, den här episoden. Ska lägga över på allting och vi ses senare. Så tack titt. Så tack så mycket för att ni kollade. Så, hoppa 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 och hej då. Så hej då.